gott. Fläder, fladdrar. Vad tycker du mest om? Det här på tallriken eller mig? Jag ändrar mig från stund till stund. Just nu är det sillen. Ja, gissade det. Ja, jag ser den där. Nu är det potatis här. Jag är inte ens med i matchen, eller? Och det är ju faktiskt snö ute. Det är ju helt fantastiskt. Men några hundar här. Med revinsfjäll. Hej, Marita. Här har vi lite julklappar. Woho! Fina ljuslyktor. Det roliga är att det här är mitt i våran middag som Linda avbryter för att filma lite. Jag är skyldig i framtiden så vi kan se tillbaka på här och känna stämningen. Jag tror du kommer efter potatisen för. Okej, så att jag inte ska komma allra sist typ någonstans efter rödlöken, den förstörda, stänger jag av nu.